en överraskning här inne. Det finns en överraskning någonstans i bilen ju. En skorpa. Nej men alltså, jag vill bara påpeka att det är en fullvuxen människa vi gör med här. Skorpa. Det där är hemligheten ju. Och överraskningen. Ja, jag tyckte den var ganska fin. Varför är det här? Rör inte godiset. Godis! Det kommer att låta som att det är en dörrklocka som ringer. Okej, 1, 2, 3.